ska berätta hur man går tillväga för att logga in och konfigurera en Cornell-router eller en Advantech BOB-router. Det första du ska göra är att starta en valfri webbläsare och skriva in IP-adressen 192.168.1.1. Om du möts av den här rutan att du inte kan upprätta en anslutning, då har du sannolikt fel IP-adress inställd i din dator och måste ändra den då så att den är i samma IP-serie som 192.168.1.1. Den vanligaste är att den här siffran är inställd på någonting annat. Vanligaste frågan vi får till support. Så att om vi ändrar det och skriver in IP-adressen så kommer vi upp till inloggningsfönstret som ser ut så här. Och då skriver vi in root och root och loggar in. Och så här ser statusfönstret ut. Det ser ut som så här på alla routrar ifrån den här tillverkaren. Och här under Mobile WAN som kanske är den första man tittar på, så ser man här då om routern är uppkopplad, i det här fallet mot Telia, vilken teknik. I det här fallet så har vi en begränsning på vårt SIM-kort att den bara kopplar upp sig med 3G. Därför står det HSUPA. Hade vi haft ett 4G-SIM-kort så hade det stått LTE. Och här har vi också en information om signalstyrkan och signalkvaliteten. I det här fallet har vi en väldigt bra signalstyrka. Ger du dig neråt närmare 90 eller kanske 100 så skulle jag säga att då börjar signalstyrkan kanske bli lite mer tveksam. Men här har vi en väldigt, väldigt bra signalstyrka. En sak som jag tycker att alla som loggar in ska göra är att ändra användarnamn och password här. Och här kan du då lägga in ett nytt password och du kan också välja att skapa en annan administratör med annat username än root och lägga in ett annat password än den här root. Och varför vi rekommenderar att du lägger lite energi här, det är helt enkelt för att det blir mycket svårare för någon att hacka sig in i nätet om man lägger upp en ny adminanvändare och sen låser ner rotanvändaren. Så att om vi till exempel lägger upp användaren admin, och nu är det här bara för undervisningssyfte, så lägger vi till password admin. Så, och sen gör vi helt enkelt så att vi låser rotanvändaren. Och då måste vi då logga in med adminanvändaren istället. Så att om vi loggar ut så kan vi då inte logga in med root längre. Utan vi kan bara logga in med admin och admin i det här fallet. Det kanske det viktigaste är att du gör på det här sättet för att få en bra säkerhet i din router. En annan viktig sak är att under mobil, om du inte får upp mobiloperatören här, så måste du gå in under konfiguration under Mobile WAN och skriva in APN:et. Normalt sett så brukar routern få det här ifrån SIM-kortet, och som ni ser i det här fallet, jag har inte skrivit in någonting här. Om routern inte kopplar upp sig så måste du skriva in APN:et här och sedan klicka på apply här nere. Det är egentligen de mest grundläggande sakerna som behövs för att komma igång med en router från Cornell. Mer information på vår hemsida www.induowireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300, så kan vi hjälpa dig vidare där. Tack och hej!